Nej, men... Så mycket kan jag om hockey. Han tror alltså att det är en hockeymask. Jag vet inte hur mycket den där skyddar, men... Hur bra kan du andas, undrar man ju också. Men det känns som någon har använt den i alla fall. Nej, det där är ju en plockhandske. Du kan försöka ta på dig båda två så får du se hur känns att ha båda på dig. Precis. Första gången har vi någon puck här som någon kan skjuta. Du ska ha en klubba till det där egentligen också. Alltså, hur klarar du att trycka ihop den här då? Får du tag på den? Det blir faktiskt lättare när du får ett hårt skott i. Och då ska du ju liksom få den i den här fickan också. Så du inte får den så här, för då studsar den ut. Så du måste sikta in dig på fickan. Och då blir det ganska lätt, för då blir det liksom... Tryckt ihop sig själv. Ja. Ja, men kanske man har en framtid som... Känns det bra? Ja, målvakt. Ja. Nu är det klubban här också. Ingen puck då? Va? Så blir det. Så. Och sen ska du ha den handsken nere där. Hur lågt måste jag komma? Jag kan inte gå ner så här. Så. Så. Och så böjer du lite på knäna. Där då. Jag får ett skott då. Gå inte för... Nej! Okej, okay, du får backa inte för långt. Du får komma lite så. Ja. Så här. Ja. Nu ska jag se om jag klarar att få fatt på den här. Nej! Det ser ganska bra ut, tycker jag. Jag tycker det är imponerande. Inga fler mål till Sverige nu. Fotbollsspelare brukar vara lite stela, men jag tyckte att du kom ner ett ganska bra. Jag vet inte. Det kändes som att jag inte kan träna idag. Bollsinne måste du ändå ha. Va? Bollsinne har du i alla fall. Ja, lite. Jag är egentligen bäst utan boll också.